Jag fick inte tid av André Bjerke, musik Kjell Krane. Jag fick inte tid till att bli vad jag ville. Vem gör vad han vill när han gör vad han ska? Min dröm var teater med kalvar och spille. Men vem kan få tid till att följa sitt kall? Vad jag kunde ha skapt för tragediens muse. I mig har gått tappt en banan och en duse. Jag skulle ha tolkat med hela mig själv en virkelig Nora som gick där hon gick. Jag skulle ha sagt hennes avskedsreplik. Farväl! Som bara en kvinna hos Ibsen kan sida. Detta kunde jag gitt, detta kunde jag blitt, om jag hade fått tid till att blida. Men så blev jag alltså husmor. Jag kunde ha löst sociala problemer och sörget för samfunnets styre och ställ. Och infört de nyaste hullkortssystemer och gjort själva ordningen mer rationell. Vad jag kunde ha skapat i ett folkregister. I mig har gått tappt en perfekt minister. Jag skulle varit samfunnets kart och kompass och rättet på allt som är rätt bör rättes. Jag skulle ha sagt, här ska tingen sättas på plats. Som bara en organisator kan sida. Detta kunde jag gitt, detta kunde jag blitt, om jag hade fått tid till att bli det. Men så blev jag bara medlem av en syklubb. Jag kunde varit en av de kvinnor man kallar en farlig vampyr och en mörk femme fatale. Som är hver gang franska regeringen faller, den djupare grund till regeringens fall. Och jag kunde ha skapt i en världen av haner. I mig har gått tappt många franska romaner. Jag skulle ha sett myriader män gå först fra sin kone och så fra förstanden. Till hver av dem skulle jag ha sagt, du är mannen min vän. Om bara en stor kurtisane kan syde. Detta kunde jag gitt, detta kunde jag blitt, om jag hade fått tid till att blida. Men så blev jag alltså gift med Jens. Jag kunde ha diktat om kvalen och rusen i trebindsromanen Han kom som en vind, och kunde varit utsålt i 19 000 med hel mitt följsamma ung pikesinn. Vad jag kunde ha skapt som gav liv en mening. I mig har gått tappt en författarförening. Jag skulle ha diktat mig fri och det hel i hela kaskader av utsålt i böcker. Jag skulle ha sagt det som kvinnorna söker är själ. Som bara en diktande kvinna kan sida. Detta kunde jag gitt, detta kunde jag blitt, om jag hade fått tid till att blida. Jag som gick och bar på så mycket, och nu bär jag bara packer. Jag kunde studerat och varit vetenskapskvinna, en omstritt och världsberömd filolog. Som allt hade utgitt i 14 bindet om prepositioner i keltiske språk. Vad jag kunde ha skapt vid erkännelsesgränsen. Fru Kyrjag har tappt och har blivit till fru Jensen. Men tänkte jag icke fram åren till kväll. Och allt som jag aldrig fick tid till att lära. Då kanske jag kunde få tid till att vara mig själv. Ja, tänk, det är nästan lite pinlig att si det. Men jag kunde ju bli den jag är, sant att se. Visst jag själv gav mig tid.